Då har vi cirklar och randvinklar. Och i A-uppgiften som finns här då så gäller randvinkelsatsen som säger att den här vinkeln är hälften så stor som den här vinkeln här. Och då tar jag bara och delar 102 med 2. Så jag tar 102 delat med 2 som är lika med 51 grader. Så x är lika med 51 grader. Och här så ska jag bestämma medelpunktsvinkeln x och jag vet att randvinkeln är 54 grader. Och då är det randvinkelsatsen som bestämmer hur stor x är. Och då är det så att den här medelvinkeln här då, medelpunktsvinkeln, är dubbelt så stor som randvinkeln. Så x i B-uppgiften som är den här då är lika med 2 multiplicerat med 54 grader, det vill säga 108 grader. Så det är svaret i B.